I den här videon så går vi igenom lite skogstyper, och skogstyperna är mer eller mindre, ska jag säga, allmän bildning att man ska kunna. För när man går i skogen, Finland är ju det gröna guldets land, alltså vi har ju mera skogen i något annat land i princip i världen. Vi hör ju till det här boreala barrskogsbälte, eller även kallat taigan, och jag anser att om man nu inte vet att hur de här skogarna är uppbyggda, så kan man inte kanske riktigt heller gå ut gymnasiet och ha skrivit biologi om man inte vet hur en renlav eller en fönsterlav och hur en tall och en gran och ser ut och blåbär och lingon och annat. Så det ska vi gå igenom lite under den här videon. Och skogens skikt ska ni komma ihåg. Det ni ser här är då lavar, och lavarna hör ju till bottenskiktet av skogen, alltså sådant som är under 10 cent högt. Så det är helt simpelt sagt kan man säga. Visst kan de vara upp till 15 cent, men att ungefär 10 cent höga. Sen efter det har vi ju fältskiktet, dit lingon och blåbär hör, och ljungen hör. Ljungen här som ni ser hör också till fältskiktet. Efter fältskiktet så har vi buskskiktet, dit ormbunksväxterna och små rönnar hör, små granar hör. När växterna blir över 1,5 meter så räknas de till trädskiktet. Så vi har alltså bottenskikt, fältskikt, buskskikt och trädskikt. Den här skogstyperna klassificeras av AKK Jan där för länge sedan i Finland. De här skogstyperna har man gjort för att man ska kunna förstå att vad är det som kännetecknar olika skogstyper, allt från buskskiktet till bottenskiktet, till fältskiktet, till trädskiktet också. Vad finns det nere i jorden som de här växterna växer ifrån? Och det är ju jordmånen som gör vad det växer. Är det grus så är det ju torrt, och är det morän är det vått. Och är det svart mylla så är det jättenäringsrikt och dessutom då fuktigt. Nå, den här första skogstypen här kallas på latin då CLT, och det är Cladonia-typens skog. Vit renlav, Cladonia, det här rangiferina, vit renlav-typens skog. Och ni ser ju det nu att det är jättetort, och ni kan gissa att under det här laven så finns det klippa och kanske lite grus. Men att det är jättekarigt, näringsfattigt och torrt. Och det leder till att det dominerande träd är små, små nödvuxna tallar. Och fältskiktet, som ni ser, så saknas helt. Det är för torrt för lingon och blåbär och till och med för ljungigt i en del. Så fältskiktet är jätteglest. Buskskiktet är också nästan avsaknande. Och ni kan ju förstå att ju torrare och kargare det är, desto mindre är också biodiversiteten. Tar man och gör en gång renmeters rutanalys på detta område så kanske man hittar 3 till 5 arter per kvadratmeter. När man ser på den här skogstypen så ser ni ju att det är garanterat klippa här under. Tallen växer små, smala tallar, nödvuxna tallar, och så ser ni lav, mestadels lite mossa här och där, men mestadels lav. Men vad är det för lava som växer i en sån här? Jo, jag anser att man nu lite ska känna igen dem, och det här ser ni en sån här som ser ut som en skål här uppe, och den heter bägarlav. Ni kan hitta andra bilder om ni vill i Google, men där ser ni den här lilla bägaren. Sen har vi islandslaven, Cetraria islandica. Det är en lav som också växer på torra ställen liksom alla lavar, och den här är också ätlig om man kokar den. Sen har vi blåslav som växer på trädstammar och på trädgrenar, och de lever ju som kommensaler på träden, alltså plus noll förhållande, skadar inte trädet. Den här laven är en syllav, och syllaven heter den för att den ser ut som sån vassa synålar. Och ni förstår ju att om man bara fotar på den här så sticker det ganska skönt i fötterna. Och den växer kring vit renlav, gräddvit, gräddgul renlav. Och där ser ni grå renlav och gräddvit renlav, och så har ni lite fönsterlav där. Och lavarna är ju en kombination av gröna och svamp, och det är svårt att se till vilken rike man ska sätta in dem. Så det var CLT, Cladonia-typens eller vit renlav-typens skog, låg biodiversitet, typväxttall, jättelite i fältskikten, massor i bottenskikten, mest lavar, mycket lite mossor. Och det var den. Nästa skogstyp är ljungtypens skog, eller CT. Caluna vulgaris är ju ljung på latin, och då kallas det Caluna-typens skog, CT. Och då ser ni att det börjar bli, det är torrt ännu, det är ju verkligen torrt, och det ser man ju för att tallen är det dominerande trädslaget.
Men man ser att det blir lite fuktigare för att djungeln börjar komma till platsen som dock är torrmarksindikator, men lite fuktigare och lite mera kanske grus och kanske sand och kanske lite morän också i botten i det här jordmånen. Men ni ser att här är en massa lav, finns här vit, det är fönsterlav. Mossornas andel är ganska liten, man skulle kunna säga att det är där runt en 80-20 ungefär, 80% lav och 20% mossa. Och jordmånen var ju sand och grus och lite morän. Biodiversiteten stiger lite från CLT, alltså vitrellatypen skog, men den är ännu jättelåg på grund av torra och näringsfattigt växtunderlag. Och när man ser på en sån här CT-skog så ser man att tallan dominerar och ljung här och det ser ju ganska torrt ut. Här nere är kärren för sumpad skogskö. Den tredje skogstypen är VT och VT kommer från Vaccinium myrtillus, alltså lingontypens skog. Och då vet ni att den dominerande växten i fältskiktet är lingon. Och dominerande träd är tall ännu också, det kallas torrmosskog med ett annat namn, VT. Och det där mossornas andel ökar för det blir lite fuktigare, det blir lite mer näring och det blir lite mer växtunderlag där under. Så björnmossan och vitmossan lite här och där, husmossa som ni ser där och björnmossan har ni här. Så de kommer att finnas i bottenskiktet. Fältskiktet domineras av lite ljung, mycket lingon, trädskiktet av tall och biodiversiteten är ännu relativt låg men stiger. Skulle man här göra en rutanalys så skulle man kanske få en 9-12 arter per kvadratmeter i VT-skogen. Lingontypen skog, tall, lingon och mossor och lava. Nästa skogstyp är MT, alltså myrtillustypens skog, och det är ju blåbär. Vaccinium myrtillus är blåbär på latin. Och nu förstår ni att det blir fuktigare, för blåbär är en indikator för fuktig livsmiljö. Och det är också det här trädet, typ trädet är tall, pis är abies. Och bottenskiktet är mestadels mossor och lite lav. Så nu, om ni tänker hur den här CLT-skogen var och CT-skogen var, så var det ju mest bara lavar, men nu i MT-skogen, alltså blåbärstypen eller frisk moskog som det också kallas, så är huvuddelen mossa och bara lite lav. Och fältskiktet domineras alltså av blåbär, Vaccinium myrtillus, och trädskiktet av gran, för det tycker om fukt. Jordmånen är ju morän och det är Finlands vanligaste jordart, och det här morän är en blandning av sand, grus, stora stenar och delvis till och med lite mull ibland, men relativt fuktig jord, och därför har vi den här granen och mossorna där. Nästa skogstyp är här, och nästa skogstyp efter frisk moskog, alltså MT-skogen, så har vi då OMT, och det är ljungartad moskog, lundartad moskog, förlåt. Och lunden vet ni ju alla att den är absolut mest frodiga, och lunden är ju skyddad i Finland. Lunden är sån grön och fin, endast lövträd, massor med örter, massor med liljekonvalj och ekorrbär och trollbär och det här. Men att OMT är ett mellansteg mellan frisk moskog och lund, och därför heter det lundartad moskog. Och då ser ni att i trädskiktet finns det ännu gran, här ser ni i bakgrunden, men nu kommer också lövträd med i bilden, både björk och lite ädel lövträd. I bottenskiktet börjar ju minska nu och lavarna har helt dött ut kan man säga. Mossorna finns ännu fragmentariskt kvar i skogen, men fältskiktet börjar bli så frodigt att det helt och hållet kväver bottenskiktet. Så i fältskiktet hittar vi örtartade växter, här på bilden har ni ekorrbäret och ni ser att där är en massa gräsväxter, liljekonvalj och sådana växter finns där alltså i mängder, och lövträd finns det mycket av som ni ser. Biodiversiteten, om man skulle nu göra en rutanalys på detta område, så skulle man kunna få långt över 20 arter per kvadratmeter. Det betyder ju att i och med att det blir fuktigare och näringsrikare och mera mull i jorden, det är ju svartmylla och moränblandning, så desto fler arter kommer det. Och då förstår ni att också mängden herbivorer ökar och mängden karnivorer och omnivorer således, så är de här ganska biodiversa skogarna. Så har vi en mångfald av såväl producenter som även herbivorer, omnivorer och karnivorer.
Som sagt, björk och gran, lite mer gran, jättelite lav, nästan ingenting alls, som mest mossa, fuktigt och mull och morän. Den sista skogstypen är lund, det är omat, och Salis mariantemum alltså har syre, ekorrbärtypen skog, och det här heter ju som jag sa OMT, och det är ju Oxalis myrtillus, alltså harsyre blåbärtypens skog, och det här var då omat, alltså Oxalis mariantemum typens skog, och det är lund. Och lundarna är värdefulla nyckelbiotoper, där ni ser att om man här skulle göra en gång i en meters rutanalys så skulle man kunna få långt över 20 arter, till och med 30-40 arter, och det är de absolut mest biodiversa skogstyperna i Finland. Och där växer det ädla lövträd, inga barrträd, gran och tall helt frånvarande. Och på det här sättet så skyddar man dem och sköter om dem via naturskyddsföreningar och gör utflykter dit och titta på fåglar, massor med fåglar, lövsångare och övriga finns det här för att hitta näring och skydd i den här lunden. Här ser ni hur lund ser ut, och ni förstår att man brukar kalla lundarna för Nordens regnskogar, för det ser lite ut som en regnskogmassa med ormbunksväxter. Ni förstår varför bottenskiktet är helt frånvarande. Ni hittar inga mossor, inga lavar, utan det är bara fältskikt, buskskikt och trädskikt, för det är totalt kvävt av det frodiga fältskiktet. Och trädskiktet är jättetätt också. Ädellövträden borde ni känna igen, det är ju ek, lindo, och vi har alm och asko. Och de här borde ni känna igen, och de kommer ni att få öva sig i fält, den här artkännedomstestet som man också då måste klara godkänt till fältkursen med gott vitsord. Nå, här på bilden har vi olika jordarter, och jordarterna är ju som ni ser, här är grus och sand, här har ni svartmylla och här har ni morän. Och det är ju lätt att koppla ihop de här med rätt skogstyp. Svartmyllan kopplar man ihop med omat, alltså Oxalis mariantemum, alltså lund. Sand och grus kan man koppla ihop med vete och med också delvis kan man säga CT. Och morän kopplar man ihop med MT, alltså frisk moskog, och OMT, alltså den här lundartade moskogen. Så vi hade fyra olika skogstyper. Vi hade CT, CLT, kladoniatypens, vitrenlavtypens skog, låg biodiversitet, jättetort och näringsfattigt, inget fältskikt, nästan bara bottenskikt och lite små tallar. Sedan efter det här så hade vi CT, alltså kalunatypens skog, ljungtypens skog, som då har också en torr växtmiljö, sand och grus, klippor mycket, mest lavar, lite mossa och ljung dominerar, och även tall och biodiversiteten är låg men lite högre än CLT. Sen kommer vi till VT-skogen, och det är den här vanliga lingontypen skog, alltså torra moskogen med mycket tall, enstaka granar, mera mossa än lavar, och biodiversiteten är högre men inte ännu hög. Sen kommer vi till MT, alltså myrtillustypen skog. Det heter då frisk moskog, det är blåbär som dominerar och gran dominerar, för det är morän som jordart, och det här är mycket fuktigt, och på det här sättet så finns där då en relativt stor biodiversitet om man ska göra en rutanalys här, högre än de tre tidigare. Sen efter det har vi OMT, alltså Oxalis myrtillustypen, med andra ord har syre ekorrbärtypen skog, ekorrbär ser ni här, och där finns det gran och med lövträd 50-50 ungefär, och vi börjar gå mot lunden, det är svartmyllamorän blandning. Det mest biodiversa är omat, alltså lundtypen skog, och där så finns det inget bottenskikt, utan det finns bara fältskikt, buskskikt och trädskikt.